mönster. Mm. Vi präglas från det vi föds. Mm. Så präglas vi en familj. Vi får ett sätt att kommunicera. Mm. Vi tänker på ett eget sätt. Och så vidare. Och så möter vi en människa som tänker på sitt sätt. Mm. Och så uppstår det attraktion. Och attraktion, det är första steget. Och där är ju många som efter den här attraktionen rusar in i ett förhållande. Mm. Vissa gifter sig snabbt och vissa skaffar barn snabbt. Och det kanske inte alltid är så lyckat. Man kan väl säga så här att i flertalet av fallen så är det inte så lyckat. Mm. Utan, och i ett fåtal fall så fungerar det. Mm. Därför bör man tänka sig för lite grann när det gäller att exempelvis gå in i ett förhållande. Mm. Att man tar det lugnt, man lär känna personen. Och det är just det man behöver lära känna. Hur är den här människan, hur fungerar den här människan? Mm. Med sin kommunikation. Vad finns det för värderingar? Mm. Hur hanterar man praktiska saker? Alltså, vi kan ju irritera oss på en oändlig massa saker. Utifrån hur vi är formade så har vi ett visst sätt att äta på. Mm. Vi äter en viss typ av mat. Mm. Allting är formning. Mm. Och den här första attraktionen, den tar ju inte hänsyn till något. Nej. Den tar bara hänsyn till, wow, jag är förälskad. Wow, jag vill ha sex. Mm. Wow, och så vidare. Så att, och det är jättefint. För det ska man givetvis bejaka. Mm. Och det här tror jag misstaget sker. Mm. Att bara för att vi känner det, då är vi beredda att kasta oss in huvudstupa in i nästa fas. Och det är den fasen vi behöver vänta med ett tag. Mm. När man går in i en djupare relation och kanske gifter sig eller skaffar barn. Mm. Bara att flytta ihop ett stort steg. Mm. Så att man bör känna varandra innan. Och det här är egentligen bara sunt förnuft, om det finns något sånt. Att verkligen göra så. Och det är för att skydda sig själv och skydda den andra. Och i synnerhet att skydda barn. Mm. För det är så många barn som blir födda på grund av att vi rusar in i relationen. Mm. Vars vi kanske borde ha väntat ett tag och lärt känna. Så att relationer, kärlek och kommunikation hör ihop. Kommunicera färdigt. Det finns saker och ting man måste dela med. Mm. Där vars vi är olika, har olika uppfattningar. Vi måste på något sätt hitta någon gemensam nämnare. Mm. Och det är också sånt som man kan göra i den här processen till att antingen gå ihop eller att antingen gå isär. Mm. Det är där man upptäcker det. Man kan inte upptäcka det i den här förälskelsefasen. Därför att då är allting guld och gröna skogar. Mm. Allting känns bra. Mm. Så att man behöver tillåta sig själv att vara in i en process. Mm. Och det är väldigt svårt. Det är för att känslorna är så starka. Mm. Och hade vi formats från barn att lära oss det, att vi behöver, att livet är processer. Mm. Och inte det här med att snabbt ska vi få ett jobb, snabbt ska vi få ett förhållande, sen ska vi bilda familj. Mm. Vi pratar inte om det här, exempelvis i skolan. Så att skolan skulle ju vara egentligen det naturliga forumet för att kommunicera om de här sakerna. Hur man hanterar förälskelse, hur man hanterar olika relationer. Men det gör vi tyvärr inte. Livskunskap. Ja.